jag tycker att de är snäppet för oss under hela matchen. Lite mer heta, lite aggressivare än vad vi är. Sen har vi bara perioder som är okej, men det är liksom svårt att diskutera bort att de vinner ändå, tycker jag. Ni skapar få chanser. Ja, det gjorde vi. Det är mer skott utifrån och lite sån här, sånt som kan bli en målchans, men det händer inte mycket utan det. Jag tycker Victor räddar oss ju också några gånger där, så han är ju en jättebra match där. Men sen är det oturligt ändå när vi släpper två mål att vi ska behöva göra på en frispark det andra målet, och sen att det ändrar riktning och på ett skott och så det första. Men vi, idag släpper vi till för mycket målchanser, vi skapar för lite, så att det är inte så mycket att diskutera om.